Du kallas sportreporteraren varför? Det ska jag berätta för dig. Det var från början så blev det ju sånger bara till Rögle. Och då blev det Rögletrubaduren. Men sen så gjorde jag även låtar till klubbar här runt omkring. HIF som ligger mig varmt om hjärtat. Och då passade det inte bara med Rögletrubaduren. Så då blev det Sporttrubaduren. Jag älskar sport och skrivit mycket till Jack. Längdåkare, andra fotbollsspelare och diverse lirare. Så det blev sport, och det tyckte jag klinga gott.